Ena, välkommen till årets första Borkaspeller. Jag tänkte säga vlogg. Är det inte årets första? Jo, men ja, Borkas pärlor är så självupptagen. Ja, exakt. Så att välkommen till nytt år. Och det är nummer, Borkas pärlor nummer 29, fast det är inte det. Det är blogg nummer 29. Men det återkommer vi till. Det vet ni redan, för att vi har redan sagt i köksdelen som vi har kört redan. Yes, så inte så mycket pärlor idag att visa. Ni kanske minns förra året, vi var inne i ett hemligt rum och hittade den här fina saken, en kartong med en TV, en monitor slash. Just det. Ja, helt ny och sånt. Så den tänkte vi unbox idag. Så det blev ingen TV för dig på mellandagsrean? Du har använt den här sen dess? Jag använder den. Mm. Den är jättefina manualen. Så att, oops. Så att den ska vi koppla in idag, och det är varför du kopplar in den. Vet du varför, Peter? Nej, berätta. Nej, det är så att den här ska stå ute i butiken och folk kommer få spela på något som inte många har spelat. Kanske emulator de spelar på, men inte original. Det är nämligen det här spelet. Jag tror det var All Night Afternoon Super Mario Bros. Ser ut som vanliga Mario. Ja, fast det, du ser karaktärerna lite annorlunda här. Det här är en sån här som kom bara i Japan på Famicom Disk System. Och det finns en radioshow, fanns det då. Ganska populär i Japan, så Nintendo gjorde en sån här jubileumsutgåva med de här kända radiopratarna. Så alla deras typ fiender har deras huvuden, även bossarna i spelet. Radiostationens fiender. Ja, precis. Lite kändisar. Nu är de nog inte kändisar, jag vet inte. Så det släpptes på 80-talet, bara i Japan, så att den är lite rare att hitta. Det är inte ofta. Den är inte så komplett, den saknar manual och sånt där, tror jag. De är ännu dyrare. Men det är kul att ha. Vi tänkte så här, nej, inte vill inte vi sälja. Vi vill att ni ska få spela det spelet, nämligen på den här TV:n. Och ni ska spela på den här maskinen, som är en Famicom, fast det är en Famicom Twin Famicom Sharp, som kan spela både Nintendo 8-bit-spel och de här floppy-diskarna, vad det nu heter. Famicom Disk System. Så att ni är välkomna och spela hur mycket ni vill. Kan man ära att spela det här då. Vi har själv gjort det, förbaskat roligt. Det är som Super Mario Bros, fast Goombas i huvuden på de här olika. Även bossarna var lite olika. Så att, rätta mig om jag är fel, det var någon sån här jubileumsutgåva. Jag vet inte hur många det gjordes, men inte så många. Jag tror inte den var till salu ens, om jag minns rätt. Men det var någonting i alla fall. Cool. Eller kanske den var till salu, jag kommer inte ihåg. Så mycket håller reda på den här hjärnan. Så att just nu ska vi alltså unboxa den här TV:n. Mm, sure. Att, yes, det gör vi. Där ser den ut. Oh, styrofoam, regolit. Det är första gången vi tar ut den här TV:n. Jag hoppas att den funkar. Jag är glad att vi fick behålla den. Det där handtag vid sidan om. Oh, härligt. Därför är den så tung. Nu är det borka armarna här. Är det jättebra? Nej, sladdar. Och kanske något. Något, jag ser inte bra. Jag har en TV här i... Gick där. Den är kall. Wrapped in plastic. Så sorry dig, du får inte köpa den här TV:n. Så vet du när det är våran. Och nu kommer den vara begagnad efter vi öppnat den. Ser man CS-märkning, vad står det här då? Color Video Monitor. Det är bra, har jag hört. Ja. Den har lite uttagare. Fyra antennkamera, det är ju det man behöver. Ja. Mm. Så att vi tar bort fast den här. Gudung!
Ja, det var länge samma unboxade en TV. Eller en monitor, sorry. Monitor ska det vara. Nej, det är rätt så tungt. Fast inte så jävligt. Så ser den ut. Brightness, Pover och väldigt precis skärm. Den har nog aldrig... No reaper, no rips. Jag älskar att du har översätter till alla våra utländska tittare så de förstår också. Nu har ingen aning. No reps och styrofoam och allt vad du säger. Jag ser audio ut. Vet du fan. Video. Ska vi hoppas att bryta här och se om vi bryter och hoppas att vi kommer koppla upp den här på något sätt och att det funkar. Annars jävla vet du fan. Ja. Men vi klipper så återkommer. Tja. Hej och välkommen tillbaka igen. Ja, det gick inte som väntat där med tvn. Som vanligt med Borka. Ja, så att det gick inte så bra med komposit på det där. Så att ni kan ju se bilden här. Här kommer en bild på baksidan av tvn. Ja, ni såg ju själv hur det såg ut. Vi ska fråga experter och sånt och fråga se om vi kan få in komposit. Är det en annan butik? Experter och sånt? Ja, exakt. Okay. De heter gaminggrannar ibland. Jag vet att Dave, tv-galen, kanske har något lösning på det där. För det är coolt att testa den. Eller med någonting. Så att vi fick... Ni får inte spela på den där coola tvn ute i butiken. Ni får köra vår gamla heliga tv, tjock-tv. Som är ganska... Den är ganska ny ändå. Och här har vi den inkopplad. Och här ska vi, har vi spel också. Jag tycker vi ska testa det här och får ni se lite. De som inte kan komma hit och spela. Så nu sätter vi igång den. Ja, det är snyggt alltså. Det är Funding Kong Disc System var ju så populärt från den fansen. Så sätter man igång här. Musiken var ju bättre på vissa... Låt nu kommer bilden. Nintendo Family Computer. Ska vi spela lite. Super. Asfalten är lite annorlunda där. Det är så bra på japansk. Nu kommer en Goomba fast med solglasögon. Ja, du är duktig. Jag skulle gärna dra att jobba med det. Ja, precis. Nu kommer forska. Ja, nu är de där fina. Jag vet att sköldpaddarna ska inte vara typ Goombas och andra saker. Oops. Goombas och sådana här från det där med standard sköldpadda. Så att nu kommer jag dö. Nej. Jag vet att bossarna är ju också celebrities. Minns rätt. Så speedrun Borkar. Så att där kan ni spela hur mycket ni vill sen. Ska vi... Åh, titta, annorlunda flagg. Ska vi klippa och ta oss till en boss och se hur det ser ut? Ja, det gör vi. Jag återkommer. Ja, som ni ser, ni fick inte se bossen för att det var ingen extra figur. Men prinsessorna är celebrities här. Och det står på engelska som vanligt. Är det en prinsessa? Det är de där celebrities, de här. Går nog att läsa mer om Wikipedia om det. Det ser ut som ett litet troll. Man ser att lite annorlunda färger här. Inga grå, svarta tegelblock. Nu ska vi se. Det är någon... Ja, mer så en gumbas med glasögon. Sen där sköldpaddan inte var... Ja, det var nytt. Där är en celebrity. Kommer du röra detta? Jag älskar musiken, kan aldrig lyssna på. Yes. Så det var All Night of... Ska jag säga. All Night Afternoon Super Mario Bros. Kom och spela.
det gör jag nu. Så vi ser vilken tv det blir. Ja, precis. Liten sak till. Ska vi inte sätta oss ner och gå igenom lite i veckan och vem som vann tävlingen? Jag ska bara visa upp ett spel vi köpte in här. Alltså. Det är Maximum Carnage. Coolt, va? Det är Mega Drive, eller japanskt. Ett av de mest sällsynta spelen. Svindyrt. Vi tar 5 lax för den. Jättesvår att hitta. Här. Jag tror den komplett går för 9-10 000 på eBay. Så att halva priset. lite coolt. Mellandagsrea. Ja, så att den här är lite cool faktiskt. Kanske om vi inte säljer det på om 20 år så kanske kommer in i museet. Den kanske kommer stå på, i museet vårt framtidens. Vi har ju en hylla över. Där Super Nintendo-spelet stod som vi sålde. Ja, precis. Så att, men jag tycker vi avslutar Borkas Confused Pärlor den här gången. Ja, det och tar en liten snackis. Ja, det gör vi. Eller vänta, det gör vi inte. Vi kanske vi gör. Ja, Borkas Pärlor kör vi första gången. Eller, jag vet inte. Ja, skitsamma. Ta din medicin så klipper vi. Ja, ha det. Hej. Hej på er igen. Välkomna tillbaka. Det gick ju som det gick där med Borkas Pärlor. Det är som vanligt när du ska improvisera. Yes, precis. Vänta, ja, jag vet. Den måste du ha tagit med. Vänta, vi fixar här lite. Ursäkta avbrottet, snart tillbaka. Så, kör på. Yes, vi kör på som vanligt. Det händer att kameramannen blir lite konstig ibland. Nu var han lite full. Ja. Ja, vad var vi? TV. Ja, TV, ja. Mm. Vi har fått reda lite på extra. Vi ska köpa en så här adapter. Det är lite krångligt, men vi fick... Det var ingen HDMI. Nej, jag kollade överallt. Det var komposit och man ska köpa någon adapter. Tacka Dave på Gaming Gunner för tipset. Du får ändå fortfarande inte köpa TV. Men vi kan köra en repris på det när vi har skaffat en sån. Mm. Tills dess så kör vi med våran andra tjockdel, så den är ju också lite rolig. Ja. Den fick vi, kommer du ihåg det? Mm. Den var också ny faktiskt, från Lindgrens Radio. Precis, vi fick den alltså. Mm. Ja, den var ju typ, de hade... Ja, var det ingen användning av den? Nej, det var så här, den kostade 2000 såg jag. De hade en prislapp kvar. Mm. Oj, det är för mycket kebabborkar där. Mm. Ja. Kebabpärlor. Yes, det är så vi gör på det här jobbet. Så den tvn kör med så länge. Så den står ute vid kassan om man vill komma hit och provspela där. Och se vad man får fram för fler karaktärer än vad vi fick se. För det ska ju vara ganska många fler. Ja. Ja. Mm. Sorry, jag kan inte komma från den rapen. Nej, alltså. Det är så pinsamt att förmodligen 700 plus kommer att se den där rapen. Jag kan censurera den med pruttljud. Ja, vad bra, tack. Yes. Ja. Nej, men det är kul att vara tillbaks. Mm. Som sagt, det var ingen videoblogg förra veckan. Nej. Vi inventerade och inte nog med det. Ni har ju kanske hört talas om stormen, orkanen... Väderbedundet, vad heter den? Jag kommer inte ihåg vad stormen heter. Nej, det var någon konstig namn. Den har slagit hårt här mot landet. Norrtälje har ju nämnts ganska ofta i nyheterna, har ni säkert sett. Här är det fortfarande flera tusen invånare i vår kommun som än idag inte har ström. Och det var ju i lördags det hände. Mm. Nej, det var natten mot måndag. Mm. Vi måste kolla om den spelar in. Ja, den röda pricken lyser. Ja, så att, nej, då är natten mot... Vi är inte gamla. Nej. Närsynta. Precis, men det var natten mot måndag. Mm. Så att de... Nej, det är kaos här. Det är det enda vi ser i... Nej, du bor i lägenhet. Mm. Men för oss andra som bor i hus, det gick ju knappt somna. Och det är ingenting mot dem som fick ett träd fallen över taket. Min svärfar till exempel har precis byggt i somras en vinterförvaring för båtar och husvagnar och såna grejer på 1000 kvadrat. Det är alltså en enorm byggnad. Den är helt raserad. Det är plockepinn. Mm. De har en fin allé med såna här lönträd som är flera hundra år gamla. Står så här, två från grindarna fram till huset.
De flesta av dem ligger ner nu. Ja. Men nu ska vi inte prata om träd och sånt. Nej, ska vi prata om spel men och det sånt. Jag tänkte berätta, det som, poängen med det hela. Det lilla som drabbade oss, det var till och med larmet gick på spel och sånt. Ja, så att, då röker brandkåren ut. Ja, och ja. Och det var ju falska. Yes, vi hade en tävling för några veckor sedan förra året. Den där blurre. Han fick vänta när vi... Ja, han fick vänta en vecka till, men det var typ väldigt få bidrag. Det var två personer som fick in. Så att det var... Vi fick ta den roligaste, tyckte vi. Mm. Men jag ska läsa upp. Vi efterlyste ju det bästa ni har gjort 2018 eller något minne. Mm. Så här har vi Petsson. Grattis till vinsten! Vi kommer mejla eller... Maila oss om du ser detta. Annars så kommer vi skriva en kommentar på YouTube att du ska maila oss. Och här är motiveringen. Hejsan, du kanske vill läsa för att jag läser alltid. Det väl bara annars. Ja. Det är den översta. Ja. Hejsan, svejsan, spel och sånt. Ni gör det värt att trycka på on. Året slutade med Ryo och Ken som äntligen började bråka igen. Avsluta dödliga vänsterkroken med en välriktad tjusig HD-haudoken. Också var årets release för spel slut och nu kan vi bara slappa och spela. Jag önskar alla en fröjdfull jul med Mario, Zelda, Bowser med mera. Såklart från spel och sånt som levererar. Medan vi andra självklart bara spenderar. Ja, klockren formulering. Den andra kan vi också läsa. Tyvärr vann inte Kristoffer, men det var bra också. Bästa jag hittat på eller haft för mig 2018 var nog Forza Horizon 4. Fast det kan vara diskutabelt. Det var det jag menas med. Just det, jag har fått min mamma spela Settlers of Catan. Trevligt. Och nice. Ticket to Ride Europe som han självklart köpt hos er. Och det är nog det bästa med 2018 att köpa Settlers här hos oss. Det tycker jag också att det låter bra. Settlers of Catan är mitt number one brädspel. Ja, så att alla som har mammor köpte hos oss så blir det bästa. Så att, ja. Då men grattis. Mm. Och, grattis och välkommen. En Blu-ray kommer komma till dig. Mm. Nej, Blu-ray heter det. Blu-ray. Mm. Bästa. Ja, det är januari nu. Det är, jag har aldrig varit med om en januari så jag kan minnas så många spelreleaser. Nej, de är, som är bra tidigare och, i år. Ja, jag menar, vi snackar om liksom Resident Evil 2, remaken, kommer i slutet av januari. Mm. Helt sjukt bra, den var bara se fram emot det. Demo kommer komma nästa vecka, läste jag, på Xbox One och PS4. Då. Folk mailar nästan dagligen om det går att få tag i fler collectors som tyvärr inte finns. Det är rätt så kört. Det kom bara ett par hundra till hela Skandinavien har vi fått höra. Ja, jag är glad att vi fick några av dem. Ja. Så att bara det, sen kom ju så här Kingdom Hearts 3 som folk har väntat 10 år på. Mm. Helt amazing. Jag är fortfarande skeptisk att den släpps typ om 3 veckor. Men det gör det nog. Men det kan ju bli, vi kan ju inte börja diskutera, Final Fantasy 15 släpptes också och den var inte klar ens. Det tog ett år innan det var klart. Jag gissar på Game Hearts liknande. Men jag tror folk kommer älska verkligen att de släpper det egentligen. Så att det är Kingdom Hearts och Resident Evil 2. Sen har vi några som kommer imorgon. Eller idag. Eftersom ni ser bloggen nu då. Ja just det. Det blir dagsfärskt för tittarna. Precis. Det som kommer in i framtiden och spelar in det. Vi kommer presentera 2 Switch-spel. Yay! Det här ena spelet finns också till PS4 och Xbox One, tror jag. Ja, det är nämligen Tales of Vesperia Remaken. Definitive Edition. Om ni kommer ihåg det gamla släpptes på Xbox 360 bara. Bästa Tales of spelet tycker jag. Det kommer jag på. Ja, det är det bästa tycker jag, absolut. Tycker många fans också. Så nu har de släppts Definitive Edition. Co-op, 4-player. Det är inte varje dag man kan sitta i soffan och köra 4. Precis, så att det bästa är att Switch-versionen, då behöver du bara en Switch så kan du ändå spela 2 spelare. Du behöver inte köpa en till kontroller för att man kan ju ha Joy-Cons. Man får ju med 2 stycken. Mm. Slipper man köpa massa till. Eller köp 2 Joy-Cons till hos oss så kan det vara 4. Det är smart ju. Mm.
Så att den finns att köpa nu. 399 tror jag. Som hittat. Premiumversionen är tyvärr slut. Ja, den... Vi fick jättemånga. Mm. Där känner vi ju verkligen att följer man oss på sociala medier, då får man all den här informationen man behöver av oss. Så att nu finns den här tillgänglig. Boken tar slut. Så att det känns som att våra kunder som ville ha den, de fick den. För vi fick många. Men ja. De tog slut till slut. Yes. Vi instagrammade tidigare i veckan. Om det, så att den tog slut ganska fort. Och det var sjukt cool collectors. Den var tjock och fin. Så här tjock. Tjock och fin vill man ju ha. Och den här släpps idag. New Super Mario Bros. U. Jag undrar vad U-et står för. För det var ju Wii U förut. Här är Deluxe Edition. Allting blir deluxe, men jag gillar det här med Joy-Consen där. Riktigt nice. Och framsidan är snygg. Yoshi är bäst med det äpplet och sådär, tycker jag. Den här får ju lite så hatkärlek. Vissa tycker släpper inte bara massa remake. Men jag tror inte de som säger det förstår hur många det var som inte spelade Wii U och har missat alla de här filmen. Folk vet inte vad Wii U är. Nej. Common sense. Eller common people, för att de bara, nu har efter Wii 2 kommit, alltså Switch. Och vi visste inte att Wii U kom. Nintendo misslyckades fatalt med att fatta vad folk var för något. De trodde det var en skärm man köpte till Wii. Jo, en handkontroll. Och det tror de fortfarande faktiskt, att ibland kom in kunder och bara, jag skulle ha den där handkontrollen till Wii. Man bara, okej. Okay. Folk köper fortfarande fel. Vi hade fortfarande en massa ångrar efter julen. Nej, den här passar inte med maskinen. Nej. Det är Wii U. Ja. Så att det behövs alla de här, för det kommer ut så jävla mycket bra spel till Wii U som folk inte har fått sett. Jag väntar på Super Mario 3D World, som är ett av de mesta Mario-spelen 3D, anser jag. Den måste komma i sommar typ. Och sånt där. För det här är jättekul spel, det här faktiskt. Och jag tycker det bästa 2D Mario-spelet sen Super Mario World, tror jag. För att det känns Super Mario World, världskartan och allting så här. Så jag älskar det spelet. Och det är sådana här spel Nintendo måste ju ha, för de är en maskin som ska passa till barn. Och då är det bra med plattform. Men det är också för vuxna, för att det är väldigt svårt, utmanande ibland också. Så att, det är ett jättekul spel tycker jag. Och nu kan ni köra det i 1080p på tvn. Jag vet inte, kanske i Cosmen första. Kommer då. Så att, yes, och sen ett spel som jag typ sålt förbaskat. Alltså, det är nästan, vi började sälja i december när det kom. Jag tror vi tog in 4 stycken första gången. Och vi har väl sålt 40 nu kanske. Nej, det räcker inte. Nej, okej. Jag tror det är nästan vid sidan av Super Smash och Red Dead Redemption 2 så är det mest sålda spelet. Det är oväntat, och det är bara vi och någon till som säljer i Sverige. Jo, men jag frågade, vi fick en påfyllning för några dagar sedan med 40 stycken till. Och då frågade jag leverantören, är det någon av drakarna som har gjort en stor beställning? För vi handlar alla av samma leverantör. De bara, ingen har beställt den här sedan innan jul, mer än du. Det misstanken är att ingen av de här stora drakarna, de vet inte vad det är för någonting. Nu hoppas jag att de inte tittar på det här och får informera dem tips. För att de vet inte att det är så här indie-spel som är förbaskat bra. Jag själv inte spelar, men jag har hört mycket om det. Folk älskar det. Och vi säljer någon till. Men nu kanske det börjar ta slut. Men det är nämligen ett spel som tyvärr inte finns på Switch. Men Xbox One finns, tror jag. Och PS4. Det är du. Subnautica. Dykarspel. Med strategi. Inslag av strategi typ. Så att man ska bygga subbar som är ubåtar och bases. Dubbningar. Ja, bases, Unravel the Mystery. Jag vet inte när det släpptes som digitalt, kan vara typ ett år sedan, jag vet inte. Men när det släpptes på fysiskt, eller kanske det släpps så här nu. Jag kommer inte ihåg, jag har inte läst så mycket om det. Jag fick upp ögonen för det här spelet när att alla började spela köpa oss sen. Ingen på prisjakt har. Så att, det värsta var ju en leverans med 15. Då sålde vi alla 15 samma dag. Och alla hörde av oss till er. När får ni in Subnautica? Subnautica! Så det var en Subnautica-feber hela halva december och nu i januari.
helt sjuk. Vi säljer minst en om dagen. Och det är mycket för att vara en liten underground-affär som oss när det gäller Next igen. Och januari. Ja, precis. För nu börjar det lugna ner sig lite. Ja, tror det. Så att Subnautica super nice verkar det. Alltså, tror Borka. Om man ska leva, vi jobbar med TS-spel så här, men ibland läser vi på att spela TS-spel. Men vi läser eller hinner TS-spel. Inte spela TS-spel. Nej, precis. Men vi så läser och ser TV-spel. Ja, och vi ser vad kunderna vill ha. Så, här. Så att, yes. Mm. Vi, ja. Var du klar nu? Jag är klar. Är du klar? Nej, jag är klar. Nu är det Peters tur. Jag vill också prata. Ja. Jag har lite andra tips. Ni kommer se en röd tråd mellan mina... Jag tar tre produkter jag med. Den här är inte purfärsk, den har vi sett. Det är till mininesen. Ja. Men det som kan vara värt att veta det är att jag tror inte någon annan har den här. Nej, den är, Nintendo har ju slutat med den där nu. Det blev en liten hysteri när... Nu har jag brain freeze här. Vad heter den amerikanska Nintendo-vdn? Sorry. Det finns inga mer, de som är ute i handen, det är de som finns. Och då pratar han egentligen bara om maskinerna, men det är klart att det hänger ihop med kontrollerna. När jag såg att vi var de enda på priset som sålde dem, folk beställde som tokar. Vi bara, vi har sålt 30 stycken på en dag. Man bara, Peter, vad händer? Vad ska vi göra? Så att, vad gjorde vi? Ja, vi var ju förberedda redan innan. Vi hade ju bunkrat upp för länge sedan. Mm. Och sen så hittade vi en till leverantör som hade kvar, så vi tog alla de hade. Ja, det är allting. Vi gillar så här att vi tar allihop, så är det. För att, som sagt, det är det vi gör. Varför står Stångas med 100 andra bolag om FIFA 19 när man kan vara den enda som säljer den här? Och jag kunde glada att de hittar något de söker som bara finns här. Ja, det är inte första gången. Det är många produkter som det blir sådär på. Det är det vi specialiserar för. Det är det som är skillnad på en specialist. Ja. Ja. Vi hinner se trenderna och agera snabbt. Vi vet att de här spelen som vi har som är lite underground kommer sälja senare någon gång. De kommer bli kultiga. Så här. Mm. Det är bara vi som säljer dem. Och det är vi glada för att vi kan liksom bidra med fansen och sånt där, att sälja, köpa, att vi bidrar med de spelarna. Nu är jag bara trött. Ja, tyst, nu är jag som pratar. Här är röda tråden, det är handkontroller. Det är en sladd, det är en svart. Det här var en till sak som blev rätt hypat i med Smash släpptes till Switchen. Trots att Nintendo inte kom ut med adaptern löst. Mm. Det fanns ju bara i Limited Edition-utgåvan. Så köpte ni kunder otroligt många sådana här. Mm. Det kom ju ett tredjepartsalternativ som tur var på adaptern. Men de tog ut fort och Nintendo har inga fler. Nej, men nu har vi lyckats få tag i fler handkontroller. Och tredjepartsalternativ på adaptern finns ju. Så att det här är också något som bara vi har enligt prisjämförelsesidorna. Mm. Och i dagsläget så har vi 90 stycken, men det går ett gäng varje dag, så att vänta inte för länge. Nej. Och okay. Nej! Ja, nu vi är tillbaka. Vi är tillbaka. Ber om ursäkt, lite tekniska. Jag har aldrig haft så tekniskt fel med en sån här vlogg någonsin. Nej. Så att, alla batterierna tog slut samtidigt. Ja. Var det inte ditt jobb att ladda dem? Jo, men de tar slut. Jag suger batterier. Då var vi till tredje saken som vi ska visa. Den här trodde vi aldrig att vi skulle se igen. Sunset Orange handkontrollen. Kanske den snyggaste kontrollen till PS4 ever. Oh. Jag älskar den här färgen. Sålde vi typ första dagen vi fick in den, sålde vi alla. Ja, det var länge sedan. Det var inte det öppnings... Nej. Nej, det var innan det till och med. Vi har inte sett dem sedan dess. Nej. Utan... Hur gjorde vi nu då? Hur fick du... Tråla. Mm. Med sina kontakter, vet du. Ja, vi märker ju verkligen det. Även fast det är samma handkontroll allihopa. Färgerna gör stor skillnad. Mm. Vissa...
blir vi aldrig av med. Och andra så är det slut så fort vi tar in dem. Folk är petiga. De vill ha snygga färger helt enkelt. Och ovanliga. Ovanliga också. Man vet ju vad det hände med guld och silver. De där var ju ganska. Och sen Star Wars Edition. Och den här... Darth Vader. 20 Anniversary Edition. Ja, som vi aldrig trodde. Nej, vi kommer aldrig sälja dem där. Varför tog vi in 40 stycken sen? Bara... Exakt. Så att... Ja, så är det. Mm. Så att det är kul att vi har fått in dessa igen. Återigen, vi letar efter det ovanliga. Mm. Precis. Och nu blev det en så här långt avsnitt också som 98% av våra följare uppskattar. Ja, okej. Jag har ingen koll alls. Och så hoppas vi att ljudet är bra också. Mm. Efter... Vi har... Pilla inte där, för då blir det väldigt högt för dem. Vi har flugor båda två. Mm. Så vi provar ett nytt koncept. Bilflugor kallas det. Var ju värdelös. Och vi har kollat lite ljudet i förväg och ja. Det verkar vara väldigt bra. Winner, winner. Så jag hoppas att det inte blir så här nu som det blev nu. Mm, sorry, hoppas jag inte väckte barnen eller sånt där, för att jag vet att en av tittarna så barn. Råkar vi väcka barnen sen för när vi skiftade, när vi gjorde den här arkaddelen. Då flög de upp. Favorit i repris. Ja, precis. Mm. Så det var väl det. Mm. Ja. Yes. Hur lång tid blir den här bloggen då? Ja, kanske 40. Så vanligt. Ja, då är det i alla fall inte så farligt som det blev förra gången. Nej, en timme. Det är som en liten mini-tv-serie. Mm. Yes. Mm. Så att kul att vara tillbaka i år nu. Hoppas ni fortsätter kommentera. Kommentera mycket ni vill. Var ni? Ingen tävling den här gången för att vi har inte tänkt på någon vinst helt enkelt. Plus att den här dagen, det är inte bara batteri och ljud och sådär, det var väldigt stora problem generellt med bloggen idag. Du var tvungen att springa iväg och köpa lite saker. Adapter, låna prylar. Ja, precis. Och vi inventerar ju fortfarande, så vi har att göra. Ja, precis. Mm. Så att, ja, så är det. Så att jag tycker vi syns nästa vecka om vi hinner göra det. Eller om det blir blogg. Vi får se hur mycket vi orkar och så. Men, jag ska tvinga en gång i veckan. Yes. Så att, men vi hörs väl nästa vecka eller nästa. Mm. Så fram till dess, vad gör vi då? Keep it real!